Varmt välkomna hit till Campus Helsingborg och till Framtidsveckans andra dag. Som ni vet så pågår Framtidsveckan just nu på hela Lunds universitet och enkelt uttryckt så innebär det att våra forskare delar med sig av sin kunskap om en rad aktuella ämnen. Jag brukar säga att en väl fungerande demokrati kräver väl informerade medborgare och därför vill jag rikta ett särskilt tack till dig för att du är här idag och så generöst delar med dig av allting du kan helt enkelt. Stort tack för det. Yes. Innan vi drar igång så vill jag gå igenom lite praktiska frågor och det är helt enkelt så att vi tar frågorna efter din dragning. De kan ni ställa via Zoom, Q&As eller också här fysiskt i lokalen när vi låter en mick vandra runt. Och ni kommer alla att vara anonyma. Kan vara bra att känna till. Och med de orden så lämnar jag över till Mikael Johansson, forskare på institutionen för service management och tjänstevetenskap. Gud, väldigt roligt att ha dig här. Varmt välkommen. Tack så hemskt mycket. Alltid lika roligt, så proffsigt att få stå här och prata landsbygd. Det är ju bland det roligaste man kan göra. Och jag ska inte bara prata landsbygd, jag ska prata en socialt levande landsbygd. Försöka hålla mig inom 20 minuter här. Presentationen ligger till grund kring ett antal under nästan en 20-årsperiods mindre forskningsprojekt och samtidigt även att man är lite jäv i sammanhanget. Boende på landsbygden och även har haft förmånen att vara ordförande i byaföreningen i en liten by jag tänkte ha som ett lokalt fallstudieexempel som av en slump. Ja, jag skulle kunna prata om monokultur, om storskaligt jordbruk eller skogsbruk för den delen. Jag skulle kunna prata om gigantiska solcellsparker eller vindkraftsparker i stora skalor. Eller exploateringsprojekt kopplat till stora logistikcentra som på olika sätt äter upp vår värdefulla och dyrbara jordbruksmark. Men det tänker jag faktiskt inte göra. Jag tänker fokusera på de sociala aspekterna. Men med det sagt, ni får min mailadress efter presentationen och är ni intresserade av att diskutera de här frågeställningarna kommer jag jättegärna göra det också. Det är detta jag tänker prata om. En levande landsbygd. Ser den levande ut? Detta är faktiskt en bild över där man faktiskt här i ett lokalt exempel funderar på att exploatera och bygga motsvarande 350 fotbollsplaner solcellspark. Nu lovar jag mig själv att inte prata om det, men här ser vi en och många spännande utmaningar. Och det är detta här nu vi ska se ur ett socialt perspektiv. Jag tänker försöka förhålla mig till att prata om vad egentligen landsbygd är. Jag tänker ta 3 väldigt kraftigt överdrivna myter om just landsbygd. Och sen kommer jag landa någonstans i ganska litet lokalt exempel och fokusera på kommunikationer, alltså kollektivtrafik, och mötes- och samlingsplatsers funktioner efter pandemin. Man kan naturligtvis se en levande landsbygd på många olika sätt och vis. Man kan leka med tanken att definiera någon form av hållbar landsbygd, vad det nu kan tänkas definieras som och framförallt hur ska man mäta en hållbar eller levande landsbygd. Handlar det om någon form av identitetsskapande? Handlar det om att mäta en attraktiv landsbygd? En tillgänglig landsbygd? Pratar vi om en öppen landsbygd? Eller som sagt en levande landsbygd? Ja, jag ska försöka på något samhällsvetenskapligt perspektiv försöka positionera och se lite hur man kan bedömas förstå de här fenomenen i alla fall. Generella frågeställningar, oavsett om vi pratar om den urbana miljön, alltså staden, eller omlandet, landsbygden runt omkring, så kan man ju generellt fundera på hur planerar vi våra kommuner? Hela kommunen bör anses vara på olika sätt tillgänglig. Och det handlar egentligen om vad vi fyller dem med för sorts tillgänglighet. Handlar det om en digital tillgänglighet? Handlar det om en fysisk tillgänglighet med en bra infrastruktur i form av gång-, cykel- och ridvägar? Eller handlar det om tillgänglighet i form av en bra
och acceptabel kollektivtrafik. Generella frågan man också kan ställa sig är att bör bilen vara ett tvång eller kan det rent utav vara ett val även på landsbygden? Och detta är en jätteaktuell frågeställning, inte minst nu när bensin- och dieselpriserna skenar i höjden. Hur ska vi få en levande landsbygd när man är tvungen i många kommuner och landsbygder att faktiskt behöva äga bil för att kunna ta sig till och från olika verksamheter och aktiviteter? För vem planerar vi kommunerna? Är det för oss som bor här idag? Eller de som kommer att bo här? Eller planerar vi, lite elakt tänkt, för de som har bott här? Same procedures last year. Och på vems bekostnad planerar vi? Någonstans kostar det naturligtvis. Pratar vi kollektivtrafik, man kan prata om gratis kollektivtrafik på landsbygd, men någonstans så måste ju den här gratis kollektivtrafiken till exempel bekostas. Oftast på olika sätt med olika skattepengar. Och då är det kanske relevant att se det i ett stad-landperspektiv, att se hur de här delarna hänger ihop. Det är naturligtvis lättare sagt än gjort. Men jag tror att en bra kommunikation, en bra möjlighet till mötes- och samlingsplatser skapar förutsättningar för en levande och faktiskt också hållbar landsbygd. Och vilka kvaliteter, värden och vilka tjänster bygger vi in i den här framtidsbilden? En levande landsbygd 2030, en hållbar landsbygd 2050. Ja, ni kan bara gå in på valfri kommuns översiktsplan och se hur man visionärt målar upp hur landsbygden ska leva. Det är naturligtvis ingen lätt sak att ge svar på, men det hänger på olika sätt naturligtvis ihop. Ingen åtgärd utan att det sker en effekt någonstans. Sen är det ju också på något sätt lite positivt om man kan bo där man trivs och på något sätt ha ett hyfsat lätt livspussel. Att kunna ta sig från dörr till dörr, om det handlar om från arbete till hemmet eller från hemmet till idrottsaktiviteten, och att det ska fungera från morgon till kväll. Här har vi nog en lång väg faktiskt att gå. Vad är då den här landsbygdsdefinitionen? Ja, ser vi det ur Jordbruksverkets definition så har vi ett hel radda med olika sorters landsbygdskommuner, olika definitioner, som kan tryckas ner i 3 definitioner i form av gles landsbygd, landsbygd och sen stadsområden respektive storstadsområden, som sen ytterligare kan definieras som någon form av stad-landperspektiv. Jag ska inte gå in i detalj hur det ser ut, men vi har en ganska olik spridning faktiskt vad definitionen av landsbygd är på olika ställen i vårt avlånga land. Och det som kanske är en svårighet i ett skånskt landsbygdsperspektiv kanske är helt annorlunda i en norrländsk landsbygds- och glesbygdsperspektiv. Jag lovade 3 myter om landsbygden som är väldigt generellt vedertagna. Den första är att egenföretagandet domineras i storstäderna. Det är där allting händer, det är där allting sker. Det är inte riktigt sant. Vi har en väldigt stor andel egenföretagare på landsbygden. Och vad det här egentligen säger är att det tyvärr är en snedvridning istället ur ett genusperspektiv. Att det faktiskt är egenföretagandet kopplat till manliga verksamheter i större utsträckning än kvinnliga. Men generellt så har vi en hög andel egenföretagare även på landsbygdskommuner. Den andra myten är att sysselsättningsgraden är mycket lägre på landsbygden än storstäderna. Det är ute på landsbygden alla bidragstagare finns. Allting händer som sagt, ekonomierna är i storstäderna. Nej, det är inte heller riktigt sant. Här har vi den rosa stapeln från 98.
Och den blåa stapeln från 2018 fördelat kring de här 6 jordbruksverkskategorierna. Storstadskommuner, täta blandade kommuner, glesa blandade kommuner, tätortsnära landsbygdskommuner, glesa landsbygdskommuner och mycket glesa landsbygdskommuner. Och vi kan egentligen säga att sysselsättningsgraden faktiskt istället har ökat mer eller mindre i samtliga definitioner av landsbygd. Och detta tycker jag är viktigt att ha med sig när vi pratar om en levande landsbygd. Den tredje och sista myten av säkert jättemånga är den här att alla har ju redan flyttat in i storstaden. Vi har en urbanisering, den sker och man bara kastar in människor i staden och så är det ingen som bor ute på landsbygden. Det är inte riktigt heller sant. Här ser vi också 3 staplar. Den rosa stapeln är från 1950. Den orangea mittstapeln är från 2000 och den blåa är från 2019. Och här kan vi snarare se egentligen att vi har haft en ökad utflyttning på landsbygden. Så när som på de här extremt glesare landsbygdskommunerna. Så det var ett litet medskick när man pratar om stereotypa landsbygdstankar. Att där händer ingenting, det är ingen som bor där ute och så vidare. Jo, det händer jättemycket och det är fantastiska bomiljöer, säger jag som är partisk i målet. Man kan ju naturligtvis, som jag började med, se landsbygden på många olika sätt. Jag har valt att titta lite på att se det som en social konstruktion egentligen. Amenity är lite svåröversatt för det har ett riktigt tråkigt översättningsord eller begrepp, facilitet. Men man kan också välja att översätta det i någon form av platsen, alltså platsutveckling, destinationsutveckling. Och livability, alltså helt enkelt den här lokala gemenskapen. Och även om man börjar sondera litteraturen kopplat till livability i landsbygdssammanhang så handlar det om mycket fokus på den sociala hållbarheten. Andra begrepp som livability kan översättas är beboelig, livsduglig, dräglig och uthärdlig. Så på något sätt handlar det om ett samspel här mellan platsen och utvecklingen av platsen. Genom att se olika kvaliteter, se hur samverkan på olika sätt kan främja en mer levande landsbygd. Men naturligtvis så har vi en massa utmaningar. Det är ju ganska uppenbart. Vi har ett stort behov av att identifiera, finna och framförallt utveckla både sociala och digitala mötesplatser. På många landsbygdsorter, byar, samhällen så har vi en brist på näringsliv. Framförallt serviceutbud. Det kanske inte finns någon struktur på en gemensam samverkan, vilket också kan skapa utmaningar, framförallt när man ska driva sakfrågor mot kommun eller region. Och framförallt utmaningarna när det gäller kollektivtrafik. Det är tyvärr allt som oftast att man väljer att prioritera bort landsbygdstrafiken till förmån för att öka ett service- eller turutbud inom stadens kollektivtrafikgränser. Trygghet och säkerhet. Hur lång tid tar det för räddningstjänsten att komma ut och släcka min villa på landet? Är det tryggt att bo på en gård ute på grusvägarna? Och som sagt, digitaliseringen är jätteviktigt. För pratar vi om ett egenföretagande som vi verkligen kan se här i spåren av pandemin när man mer eller mindre har tvingats att jobba hemifrån, även på landsbygden, så har vi ett behov av att ha en bra digitaliserad landsbygd. Men så är det den här frågeställningen och utmaningen att sker det en polarisering mellan stad och landsbygd? Men hur kan man arbeta med en platsutveckling där vi främjar ett stad- och landperspektiv istället? Nu tänkte jag göra en djupdykning i ett lokalt fallstudieexempel för att på något sätt synliggöra lite av det som jag försökt kratta upp här under manegen inför de här 15 minuterna. Och det handlar ju om en liten by som har fått en ost uppkallad efter sig, Allerum. Och för er som inte riktigt vet var Allerum ligger så
menar jag när jag säger att det är ett lokalt exempel. Det är här i Helsingborg, i de norra delarna. Ligger någonstans mellan, beroende på var man befinner sig, 10 till 12 kilometer fågelvägen från Helsingborgs centralstation. Och då pratar vi ändå landsbygd. Skiljer sig kanske avståndsmässigt om vi pratar med norrländsk glesbygdskommun naturligtvis. En by med ungefär 1500 invånare. Man har en liten skola upp till årskurs 6. Man har 2 förskolor i byn. Den närmsta mataffären finns inte i Allerum eller Hjälmshult, som egentligen är 2 byar som är ihopväxta med varandra, utan den finns inne på Mariastaden, ett par kilometer därifrån. Det finns ett jätteaktivt föreningsliv, vilket jag kommer att komma tillbaka till lite. Den här kopplingen kring samverkan är otroligt viktig för småbyar, framförallt i kommunikationen som jag nämnde med kommun och framförallt regionen. Det sker precis som i många orter en ökad exploatering. Man förväntar sig under en 20-årsperiod att ha någonstans mellan 3 500 och 4 000 invånare. Så det kommer att bli mer än en fördubbling av den här byn. Och det byggs redan nu ett jätteområde från Allerums mått mätt sett på närmare 100 nya fastigheter. Vilket är jättekul. Sloganen från byaföreningen, på landet vid stan, tycker jag är väldigt talande. Föreningslivet tänkte jag nämna lite här, för det tycker jag är otroligt viktigt i sammanhanget, och det är där vi på något sätt har identifierat det här behovet av en social mötesplats. Det är fotbollsföreningen, det är ryttarföreningen, golfklubben, byaföreningen, skolan och kyrkan som gemensamt har ett värdegrundsarbete. Alla lika, alla olika. Och varje förening arbetar med den här värdeskapandet på olika sätt. Fotbollsföreningen arbetar med att oavsett om man har spelat fotboll eller inte så är man välkommen in i föreningen, oavsett om du är pojke eller flicka. Golfklubben till exempel definierar det som att det ska vara minst lika många tjejer och kvinnor som spelar golf som killar och män. Så de har en 50-50 värdeskapande tanke kopplat till alla olika. Och byaföreningen arbetar med att alla som flyttar till Allerum Hjälmshult ska känna sig välkomna oavsett bakgrund, förutsättningar och så vidare. Vi bedriver väldigt mycket aktivt samverkan, nätverksskapande. Här är ett exempel när vi identifierade olika sorters stråk inför en LEADER-ansökan, alltså landsbygdsutvecklingsansökan. För utmaningen som Allerum Hjälmshult har är egentligen att man inte har någon direkt större möjlighet att på ett trafiksäkert sätt kunna röra sig fritt. Det finns inte så himla mycket utvecklad gång- och cykelleder, vilket gör att man kommer vistas mycket på trafikerade vägar. Så vi försökte identifiera med hjälp av ortsinvånarna olika stråk där man trafiksäkert skulle kunna röra sig och på så sätt arbeta med hälsa och rekreation ur ett ekosystemtjänstperspektiv. Så vi har väldigt goda tankar. Vi får väl ha på kommunen än en gång på att förverkliga en del av de stråkstudier som vi har identifierat och lobbar verkligen för, där markägare tillsammans med boende är överens. Mötes- och samlingsplats efter pandemin. Ja, i sammanhanget tillhör att här är en gammal övergiven brandstation i Hjälmshult egentligen. Där det fanns tidigare en deltidsbrandstation, vilket betyder att man hade ett antal lokala brandmän som efter 5 minuter skulle inställa sig i brandstationen och göra olika funktioner, stöttande funktioner till heltidsbrandstationen. Av rationella anledningar så flyttar man hela verksamheten in i en av heltidsstationerna, vilket fungerar jättebra, vill jag förtydliga. Men vi har en lokal som faktiskt står övergiven
Och här sker diskussioner med kommunen hur man kan förverkliga detta. Och varför ska vi då förverkliga något sånt här? Vad ska vi göra med en gammal byggnad? En gammal brandstation? Ja, faktiskt från invånarna som vi har lyssnat på i många år har vi ingen naturlig samlingsplats i dagsläget. Det är vid fotbollsföreningen när man har hemmamatcher som folk samlas. Även om man inte gillar fotboll så kommer man dit för man vet att det är där det händer. Här finns en möjlighet för invånarna att göra ett aktivitetshus där man kan fylla det med det som invånarna faktiskt själva vill fylla det med. Vi tänker oss att har du ett intresse att ha yoga, schackklubb, pilates, vad som helst så ska man kunna låna in sig i den här verksamheten. Och även att mötas på landsbygden, precis som vi gör när vi har våra lunchmöten i staden så ska vi kunna ha ett lunchmöte även här. Släng ut en foodtruck, se vad som händer, se till att någonting skapas, en social samvaro och så vidare. Problemet och utmaningen här är att detaljplanen inte tillåter ett aktivitetshus. Och det är här som vi går ihop, alla föreningarna, för att på så vis försöka få kommunen att förstå nytta med detta. Att ändra detaljplanens innehåll kostar uppenbarligen en himla massa pengar. Och de pengarna är man tyvärr inte beredd i dagsläget att investera. Så vi ser på olika finansieringsalternativ för att få detta att bli verklighet. Men här är en svårighet och kommunikationen med kommunen i detta fallet. Att man faller på att detaljplanen måste ritas om och ändras. Så vi får se lite. Vi har dock identifierat och vet om att det finns ett väldigt stort behov att behöva träffas. Det finns väldigt många egenföretagare som säger, men kan vi inte sitta här och ha lunch? Kan vi inte sitta här och samverka? Kan vi inte ha workshops och så vidare? Jo, det hade varit så häftigt. Så var det kollektivtrafiken också som är ett ständigt dilemma. Oavsett egentligen var man bor någonstans. För kollektivtrafiken, den går ju från ett ställe där man inte är till ett ställe där man inte vill vara. På en tid som inte passar en överhuvudtaget. Tillsammans med människor som man absolut inte känner. Och komforten och statusen är ju mycket sämre än din egen bil. Och kollektivtrafiken går förhoppningsvis. Så vi har ju en del utmaningar. Naturligtvis så schabloniserar och ironiserar jag detta här. Men på något sätt så blir det desto svårare att tillgodose en bra kollektivtrafik desto längre ut i periferin man befinner sig. Pandemin gjorde ju naturligtvis inte saken bättre. Här är bara ett axplock av tidningsartiklar som vi fick se under föregående år. Coronaviruset säger att vi ska undvika kollektivtrafik i rusningstid. Corona kan leda till mindre utbud i kollektivtrafiken i 10 år. Stopp för helgbussen till Allerum och Jämshult. Skånes bussar och tåg rullar halvtomma men punktligare än någonsin. Så, spåren av pandemin när det gäller kollektivtrafik är väldigt påtaglig för en by som Allerum i detta fallet. Som det stod i tidningsurklippet så har man valt att helt skippa heltrafiken. Vilket har betytt att många ungdomar istället skaffar sig epatraktorer och mopeder för att kunna ta sig till och från sina vänner och till skola faktiskt. Så man har sanerat och sållat bort lite av turutbudet. Och det blev väldigt svårt i ett landsbygdsperspektiv att bygga upp ett förtroende som man tidigare hade när man har tagit bort någonting. Än en gång sker diskussioner med Skånetrafiken i frågan och vi får hoppas att det på något sätt löser sig. Och det är också en aspekt som vi har noterat att vill man etablera sin verksamhet ute på landsbygden så förväntas det också i alla fall ett hyfsat bra kollektivtrafikutbud. Jag vill stanna där och tacka så mycket. Vilken fantastisk dragning, Mikael. Jag tänker att du har beskrivit en verklighet som jag tänker att många säkert känner igen sig i. Jag blev lite nyfiken på det här med de här myterna som du precis
införlivade, om man säger så. Att det finns snarare en hög egenföretagsamhet på landsbygden och också en hög sysselsättningsgrad. Vad kan man tänka om liksom, hur har de här föreställningarna uppstått och vad är det som gör att även jag tänker att det stämmer väl? Ja, men så är det ju. Och vi får inte glömma bort att vi har den här urbaniseringsprocessen. Det är många som flyttar in till städerna. Så är det ju faktiskt. Men det är också många som väljer att fortsätta bo kvar och även faktiskt efter pandemin flytta ut på landsbygden. Och det har mycket av utrymmeskrav att göra, eller förväntningar att man kanske vill ha det här lilla kontorutrymmet, extra rummet som man tidigare downskalade när man flyttade in till staden. Så kanske man inser kvaliteterna kan flytta ut för då får lite större utrymme. Då har möjlighet att kunna jobba hemifrån någon eller flera dagar i veckan. Och som sagt att man har ett egenföretagande. Och det handlar inte bara om att vi har rennäring eller jord- och skogsbruksnäringen utan det är många konsulter, det är många egenföretag, jurister som har verksamhet på landsbygden. Och det ska man inte heller faktiskt glömma i sammanhanget. Och jag tycker du har tänkt att det är en väldigt fin bild här genom att visa hur situationen i Allerum här i norr om Helsingborg ser ut och som jag tänker att det är många som känner igen sig i. Men vad får det för konsekvenser för de som sitter då kanske på sitt hemmakontor där man arbetar ensamt, solitärt? Vad får det för konsekvenser om man inte får den här formen av sociala mötesplatser? Ja, det är ju svårt att mäta naturligtvis. Så det är det som hade varit spännande att på något sätt djupdyka i vad det har för egentligen kvaliteter och värden i sammanhanget. Men med det sagt och det är precis det vi märker nu när arbetsplatsen börjar öppna upp, att man har ett uppdämt behov av att mötas. Det är där det händer, vid mötet. Och varför ska inte det här mötet få äga rum även på landsbygden som in i en storstad, urban miljö? Det är där man kan fundera kring hur man kan skapa förutsättningar så att mötet även uppstår att jobba hemifrån även på landsbygden. Hur ser stöttningen ut för om man vill driva ett sånt här projekt? Vad kan man förvänta sig för stöd för att... Ja, det man kan tänka många olika barn, en jättebra fråga. Antingen kan man helt enkelt göra en, som jag i all hast nämnde, en LEADER-ansökan, landsbygdsutvecklingsprogrammet som finansieras via Jordbruksverket. Att har man en god idé, en innovation, det kan vara att få den här brandstationen till att bli en mötesplats. Det kan bli att man kanske vill utveckla ett stråk där man ska kunna ta sig någonstans. Det kan bli att utveckla en ridslinga, vad som helst, så kan man ansöka om finansieringsmöjligheter där. Och det är faktiskt ganska häftigt och det är bra du ställer den frågan, för att i ett sådant leadersammanhang så ska man vara offentlig part, alltså en kommun, region. Får ni lite handfasta tips här hemma? Ja, precis. Ja. Man ska ha ideell tid i projektet. Det kan vara en ideell förening, typ fotbollsförening, byaförening. Och sen behövs det näringsliv, alltså en aktör, en näringslivsaktör, ett eget företag som på något sätt går in och stöttar också. Så har man den treenigheten så kan man göra en ansökan för att få ett projekt att förhoppningsvis bli levande. Jag tänker själv som Malmöbo, Helsingborgsbo och så vidare, så är man ju van att se kanske lite mer, vad ska man säga, de här stora kontorshusen, Studio, Mindpark och så vidare, där många företag sitter tillsammans. Är det någonstans där du hoppas att man i svensk landsbygd kommer landa framöver? Ja, men absolut, du sätter helt rätt benämning. Vi har de här gigantiska mötesplatserna som är väldigt stimulerande, attraktiva på alla sätt och vis. Och det är på något sätt jag vill leka med tanken att man även kan utveckla i ett mikroperspektiv i det lilla som kan bli det stora någonstans. Så det är helt rätt. Bra. Ja. Fantastiskt, jag kommer. Jag säga. Många här med mig säkert. Och vi öppnar upp för frågor nu. Som ni har förstått, om ni i publiken vill ställa någon så är det bara att vifta med handen. Vi ser er. Samma sak alla er som följer oss digitalt. Det går såklart utmärkt att ställa en fråga via Q&A. Jag såg någon som viftade med handen, men nej, inte. Cecilia, hur ser läget ut hos dig? Ja, vi har lite frågor.
Och det första var någon som reflekterade över att de tyckte att du var lite för generell i början där. Att du pratade om Skåne och Norrland. Och Norrland är ju 5 regioner som har väldigt olika förutsättningar. Ja, jag kan faktiskt erkänna det. Hade jag fått någon timme till så hade jag kunnat utveckla landsbygds- och glesutvecklingen i ett mer nationellt perspektiv. Men det är en bra reflektion. Tack för det. Yes, så vi har en fråga till. En fysisk mötesplats kräver ju uthållighet, inte minst vad gäller att upprätthålla lokalen, platsen på längre sikt, och även det är kostsamt. Hur kan man få fler att engagera sig? Oj, underbar fråga, och hade jag haft svar på den så hade jag varit jätteglad och jättenöjd. Det är helt rätt, det kräver uthållighet, det kräver långsiktighet. Att bygga, förvalta en befintlig plats, det kräver ekonomi, det kräver intresse, det kräver någon form av struktur. Vem ska äga den frågan? Vem kommer finansiera det? Vad händer om detta inte skulle kunna bli den förväntade verkligheten som man kanske antar? Vem står för eventuella kostnader och vad händer? Och så vidare. Det är väldigt, väldigt bra frågor. Jag har tyvärr inget riktigt svar på det. Men det handlar faktiskt om nätverksskapen än en gång. Det vill jag nog komma in nu när jag tänker som jag tänker här. Att vara en enskild individ eller en enskild förening gör saker och ting betydligt mycket mer sårbart. Har man en stöttning, en organisation även på landsbygden, så kan man hjälpa till med den kompetensen som man har inom respektive verksamhet. Så där tror jag att styrkan är att på olika sätt samverka för att få detta att bli verklighet. Ekonomin är jättesvår att identifiera, och framförallt ansvarsbiten, vem ska äga? Och den har vi fortsättning följer på, förhoppningsvis. Ja, vi hoppas på det. Här kommer en fråga från publiken. Om du väntar här ska jag bara ta en mikrofon till dig. Varsågod. Du nämnde här, Mikael, begreppet delningsekonomi. Jag funderar lite grann, kan du förklara lite hur en delningsekonomi skulle kunna fungera när det gäller just mobilitet och transporter på landsbygden? Det är ju någonting som ofta diskuteras. Det är en väldigt bra fråga. Delningsekonomi, i det perspektivet jag väljer att se det, är att man precis som i staden bör ha förutsättningar, kanske ha tillgång till en bil, cykeldelningstjänst. Problematiken där är att idag har vi inte en tillåtande affärsmodell för de här kommersiella aktörerna att etablera en verksamhet. Mycket är det för man antar att en liten by som Allerum redan har så högt bilinnehav så ingen är intresserad av den här tjänsten. Men då kan jag bara leka med tanken att man bör vara lite mer proaktiv. Det finns många mindre kommuner, mindre orter runt om i Europa som har visat motsatsen. Synliggör, produktplacera, stötta, så kan det faktiskt finnas bärighet även i de här delningstjänsterna. Kan vi måla upp en bild där av hur det ser ut? Andra goda exempel du nämnde i Europa här. Hur kan det se ut? Ja, det finns ju till och med vissa tyska städer där man helt enkelt säger till det här lokala bilpoolsföretaget att ska du ha en bilpoolsplats centralt så får du se till att ha en bilpoolsplats i periferin också. Så man villkorar? Precis, så att det finns olika modeller för det. Sen kan man ju bara ställa sig frågan, är Sverige redo för en sådan sorts affärsmodell? Jag kan tänka mig det i vissa regioner där det inte är så himla komplicerat egentligen. Och som sagt, hade man haft en fysisk plats, släng ut ett par bilar, testa under 2 år. Funkar det inte, då funkar det inte. Då är inte byn, invånarna redo för det. Men jag känner också lite att man får vara lite proaktiv, testa. Learning by doing. Jag är jättegärna med om det är någon som hör att slänga ut lite delningsbilar i en lokal by eller olika samåkningskoncept, så vill jag jättegärna analysera och förstå framgångsfaktorerna. Så ta stöd av en forskare här om ni ska göra ett sådant projekt helt enkelt. Jättebra fråga, Torleif. Jag vänder mig till Cecilia här igen. Vi har några frågor här igen och jag tänker att några av dem hör ihop lite så jag ställer dem tillsammans.
Hur ser du att kommuner och regioner kan verka för att bidra till en levande landsbygd och vilka politiska beslut skulle behöva genomföras för att främja landsbygdsutvecklingen? Oj, jättebra fråga. Först och främst så hoppas jag att lokalpolitiken lyssnar även på invånare som bor inte i centralorterna. Generellt, om vi pratar om hållbarhetsområdet som sådant, så är det en dipp i samtliga hållbarhetsmätningar när vi pratar om kommuner. Det är en medborgardialog. Där tror jag man har väldigt mycket att lära. Lyssna. Vad är det den lilla byn, den lilla orten har för förväntningar? Det kanske inte är det som man kanske antar och tror på grund av kanske gamla myter, gamla påståenden. Så att börja våga lyssna. Jag vet det är komplicerat, det är tidskrävande. En byaförening, än en gång, kan vara en väldigt viktig paraplyorganisation att möta och nå de här invånarna för att få den här tanken och funderingen. Exakt så var byaföreningen när vi helt enkelt funderade och frågade invånarna om vad man ville ha för sorts kollektivtrafik. Jag har inte sett någonstans att en kollektivtrafikmyndighet har gått ut till den här lilla byn och frågat, utan vi gick ut och ställde frågan åt Skånetrafiken, samlade informationen, här har ni svart på vitt, här har ni tiderna som man förväntar sig, och det handlar inte om 7 minuters trafik eller en ny tunnelbana, det handlar om att få någon form av rättvis kollektivtrafik i det fallet. Så lyssna är det primära, skulle jag vilja säga. Jag flikar in där, jag tänker det är valår nästa år. Vi har en landsbygd som förmodligen kommer bolla upp på den politiska agendan. Vad tänker vi där? Vad kan det offentliga samtalet tänkas rymma? Kommer det här vara en fråga, tror du? Ja, det tror jag faktiskt. Känns lite dumt att jag inte så tänkt att snart är valår, men det får vi nog finslipa argumenten här. Det ska Blev du upplyst här? Ja, ja precis. Svårt att säga kanske. Ja, men det är ju det. Det är Ja. det. Och som sagt, just kommunikationen och kollektivtrafiken är ju regionen som äger, inte staden som är en köpare av kollektivtrafiken. Så det är en svår kombination att lobba in på ett lokalpolitiskt sätt. Det återstår att se helt Det återstår att se, enkelt. men precis. Jag vänder mig till Cissi igen. Ja, men precis. Och då har vi fått in en fråga och det finns ju en uppsjö av exempel på både fungerande mötesplatser och kommuner som genomför medborgardialoger. Inte i Allerum kanske, men på annat håll i landet. Vilka andra exempel har du kikat på? Det finns ju ett lokalt exempel i Röstånga som har väldigt intressant och drivande föreningsverksamhet. Jag ringar in det är alltså i mitten av Skåne vid Precis. Söderåsen ungefär. Yes. Så det är ett praktexempel vill jag säga på hur en väl fungerande kommunikation och dialog fungerar. Väldigt drivande verksamheter där också. Vad har de gjort, tycker du, som är värt att De gör notera? saker istället för att bara prata om Ja. det. De köper upp det här gamla värdshuset, ser till att bli en restaurang, drar dit boende, kommer ut och umgås, träffas. De får saker att hända. Tryck upp t-shirts för att få någon form av ekonomi, budget, samhörighet, identitetsskapande. Väldigt positivt exempel. Ja, då tar vi nästa fråga. Nordiska ministerrådet har som ett av sina teman multilokalitet. En av de stora utmaningarna i till exempel fjällvärlden är att många köper hus men är skrivna någon annanstans. Och jag läste häromdagen att det var likadant i Österlen. Hur skulle man kunna se att en mer rättvis skattefördelning såg ut, tror du? Oj, Det är tunga frågor idag. ja det Mikael. var verkligen... Om du kan leverera det svaret här på Ja, ett par minuter. Ja. det- Men vi kan tänka lite kring det. Ja, absolut. Mailadressen är här. Jag tar gärna den diskussionen under en digital kaffe eller i live-sammanhang. Så vi håller den. Ja, vi håller den. Jag duckar för den. Jag förstår det. Det gjorde du snyggt. Ja. Cecilia, har du någon mer som väntar? Nej? Jo, det har du visst det. kommit Ja. fler frågor i alla fall. Ja. Gotland är ett län där lokala utvecklingsbolag är grymma på att göra saker. Har du kikat där? Ja. Jag kan bara förtydliga att just den kommande LEADER landsbygdsstrategin för nordvästra Skåne
har haft en projektledare som har varit turismansvarig på Gotland, så att jag har hört mycket gott om destinationsutvecklingen även på den gotländska landsbygden. Det händer också där, det håller jag med om. Men bra, och då har det kommit ytterligare en fråga. Vad roligt. Ja, det händer så. Och det är inga lätta frågor detta. Alltså. Nej. Vi utmanar det här idag, Ja, Mikael. härligt. Skulle du säga att det saknas kännedom hos politiker på nationell nivå över hur Sverige ser ut? Att så pass stor andel av befolkningen lever på landsbygden? Och hur ökar man kännedomen kring landsbygdsprogram, EU-finansiering etc. hos lokala entreprenörer och engagerade? Alltså, nu är det lite att jag killgissar. Men rent nationellt så väljer jag att tro att det tyvärr finns en låg kunskapsnivå om förutsättningarna och att vi faktiskt har stora delar av Sverige som har en levande landsbygd. Det är en generell känsla. Sen var det en följdfråga där som var också väldigt intressant. Ja, men precis. Hur ökar man kännedomen kring landsbygdsprogram, EU-finansiering etc. hos lokala aktörer och engagerade? Ja, också en väldigt, vi hade de här kategorierna på de här 6 olika landsbygdskommunerna. Jag kan tänka mig att vissa kommuner, vissa delar av Sverige är mer lobbyistiska för att få de här LEADER-initiativen till exempel att förverkligas. Medan man kanske är mer tätortsnära kommuner inte kanske är lika aktiva med att förmedla budskapet. Men med det sagt så känner jag att det handlar mycket om den här dialogen. Om inte lokalpolitiken väljer att stötta den här frågeställningen så får väl boende på landsbygden driva de här frågorna gentemot politiken. Det är någon som skriver om skatteutskottet och att frågan om att vara skriven på 2 platser har varit uppe, men att de dödar frågan varje gång den ställs. Jo, alltså det finns, det är bara att gå in på regeringens sida och se väldigt många varianter av skatteväxlingar, skattesubventioner, you name it, för att få en levande landsbygd att bli levande. En väldigt bra diskussion som jag känner att den passar också på och duckar för tillfället för. Men hör av er så tar vi som sagt ett möte i något sammanhang här. Och det kanske är så att vi får arrangera någon form av workshop. Ja, då är det skatter på landsbygden som är den heta potatisen. Ja, vi tar det med oss idag. Det gör vi. Ja. Underbart. Och jag tänker att Cissi, du ser på gång ut där borta med ytterligare en fråga. Vad rolig. Vad duktiga det är, vill jag säga, som ställer så mycket frågor. Det finns en fråga till än så länge i alla fall. Och du nämnde ju någonting om skolan, och då är frågan: hur små kan skolor bli utan att man riskerar kvaliteten och ansatsen om en likvärdig skola? Den är jättebra. Verkligen. Visst är den. Den vill jag också faktiskt ha mer kunskap inom. Jag tror du och den här frågeställaren får ha ett möte, för det är samma som skrivit flera av de här riktigt bra frågorna, så jag tycker att den här personen får gärna höra av sig till dig. Jättegärna. Helt enkelt. Och vi kan ju också understryka då att den här forskningen som du har bedrivit nu är ju kanske inte fokuserad framförallt på skatter eller ekonomi, utan har tittat på andra aspekter. Ja. Helt enkelt kan vara bra att ha med sig det. Mikael, tack så hemskt mycket. Fantastiskt att få börja nosa lite det här ämnet, de här frågorna. Jag ska ge dig en chokladask som tack för att du kom hit och så generöst delade med dig av dina studier, helt enkelt. Och jag skulle också vilja slå ett slag för ett par datum som ni hemskt gärna som är intresserade av just de här frågorna får lägga på minnet. Och det är den 7 till den 10 juni 2022, nästa sommar, när vi arrangerar Our Future City, visserligen, men när vi också kommer att prata om landsbygdsutveckling ur ett Agenda 2030-perspektiv. Vi brukar beskriva den här konferensen som Lunds universitet och Campus Helsingborg arrangerar som ett forskningspräglat mini-Almedalen. Så tycker ni att det här är relevanta frågor så får ni såklart höra av er till dig, men kom hemskt gärna också nästa sommar. Det kommer att bli fantastiskt här i Helsingborg under den stora stadsmässan H22. Och med de orden så tänker jag att vi tackar för idag. Du har varit med på inte mindre än 2 samtal. Fantastiskt att ha dig här, verkligen. En stor applåd. Tack. Tack så mycket. Tack.